Alla. Men ursäkta, hur öppnar man den här? Switchen. Finns det så här ljus? Så att i mörker? Nej, det finns inget ljus i mörker. Dag, du förstår vad jag menar. Du förstår precis. Det är bra, Dag. Fint. Här har vi nyrenoverade toaletter. Som ett helvete här förut. Men nu är det nytt och fräscht. Yes. Nej, jag förstår inte. Snart kommer Dag upp från The Underworld. Där hon, som är ett uteställe i Camden. Där hon en gång raggade på en het svensk. Som för övrigt vi hade en här ikväll som var en fulare kopia. Men pratat om det.